Då ska vi se. A upphöjt till 3 gånger A upphöjt till 2. Och då ser jag här då samma baser, olika exponenter. Och då kan jag skriva det här som A upphöjt till 3 plus 2. Som är lika med A upphöjt till 5. Enligt den här första räkneregeln för potenser.